Hur är det egentligen att vara sexentreprenör och försörja sig i sin familj på det? Idag är jag i Skara och ska träffa Mats Karlsson som grundade den första webbutiken i Sverige. Och i den här butiken så kan man alltså köpa precis allt som har med sex att göra. Hej Mats! Hej, välkommen till Skara. Tack så hjärtligt. Gud vad mysigt du har det här. Ja. Jag heter Mats Karlsson, är 46 år gammal och jag driver ett företag som heter Lastbryggan AB. Vi säljer sexleksaker och erotikfilmer på internet sedan 1994. Du, berätta om Lastbryggan. Hur kom ni sig att starta det? Hur det kom sig? Ja, jag startade en butik egentligen på eftermiddagar och kvällar. Där jag till att börja med sålde begagnade cd-skivor och tv-spel. Mm-hmm. Sen så fick jag en idé om att jag skulle börja sälja lite gummisnorrar. Det måste väl även gå att sälja en liten stad. Gummisnorrar? Ja, ja okay. Det är som vi säger. Det låter lite gulligare än löskukar. Okay. Nej, jag tog in ett litet sortiment med filmer, lite gummisnorrar och sen började jag med internet. Så att 94 startade vi faktiskt på nätet och då var vi jäkligt själva kan jag säga. God. Det var inte många som var med då. Och idag är vi en av de största i landet. När jag började med internethandeln så hade jag ju fortfarande ett heltidsjobb som kock. Och vi levde gott på den lönen så att de pengar jag tjänade i bolaget i början, det tog jag inte ut någon lön utan jag lät pengarna gå tillbaka in i bolaget. Och det är väl egentligen först från sen 10 år tillbaka som vi tar ut en ordentlig lön i bolaget och lever på det. Så här är alltså kontoret? Här är kontoret, ja. Jag sitter och jobbar med hemsidan. Och vad är det här då? Det är lite leverantörspärmar. Men vad uppstyrt du har det? Allmänt så. Ja, men ska man driva det på ett schysst och seriöst sätt så måste det vara uppstyrt. Trodde du någonsin att det skulle bli så stort? Inte en suck. Inte en chans. Vi omsätter idag nästan 8 miljoner kronor vid senaste bokslutet och jag har som mål att innan detta året är slut så kommer vi omsätta ungefär 10 miljoner. Men du, hur kom du egentligen på Lastbryggan? Det låter ju inte sådär jätteporrigt liksom. Det kommer sig faktiskt av när jag öppnade butiken, för ingången var nämligen på Lastbryggan. Och det, när man tänker efter, jag menar namnet Lastbryggan är egentligen jäkligt enkelt att marknadsföra. Det är lätt att branda, folk kommer ihåg det för att det är så korkat. Mm. Men hur är det då att vara sexentreprenör? Får du någonsin, eller märker du av, har folk fördomar eller hur är det? Det har varit mycket fördomar. Vi kan exempelvis inte ha ett inlösenavtal som alla andra butiker med Babs då, som de heter, som ägs av svenska bankerna. De näkar oss på grund av deras policy. Jag är tvungen att gå till Danmark till de här PBS och Men vad är det för policy? Att du jobbar med porr, med erotik. Det, jag har ett lysande exempel. Fast du är ett aktiebolag och ett seriöst företag. Ja. Och vi har liksom högsta kreditrating hos alla. Vi har vissa synnerligen bra siffror och liksom inga som helst konstigheter. Hur är konkurrensen då på nätet? Den är ganska stor. Idag finns det väl gissningsvis runt 250 butiker på nätet som säljer leksaker. Allt ifrån garderobsshoppar som drivs som enskilda firmer fram till oss ett fåtal. Jag tror vi är 4-5 företag som har ungefär 80% av svenska marknaden. Mm. Du, vad säger du om att vi tar och åker till lagret och hälsar på din familj och kollar in vad du har? Det låter som en lysande idé. Bra. Mm. Och det här är din familj? Ja. Idag är vi 3 stycken i familjen som jobbar i bolaget. Det är min fru och min son och jag. Sen har vi en kille som jobbar där halvtid som har jobbat hos mig i 7 år. Att vi som ett familjeföretag driver en erotikshop ser jag inte alls något konstigt. Om vi säljer gardiner eller om vi säljer glödlampor eller gummisnorrar. Det är produkter, vilka produkter som helst. Hur är det för dig då att ha vuxit upp i en sån här miljö? Det är väl inga konstigheter. Det är som att växa upp i vilken familj som helst. Det är ju bara ett jobb där. Mm. Hur mycket av grejerna provar ni själva? Jag har inte provat någonting härifrån. Har du inte? Nej. Nej, det kanske är så som bagarns barn, säger man. De äter inga bullar. Vi testar ju produkterna så tillvida att när vi får hem dem så tar vi dem självklart ur förpackningen och känner på dem, var vibratorn är placerad, hur de doftar, att de inte doftar otäckt, vad det är för typ av batterier, hur mycket de vibrerar. Och det är ju mest för att kunna få en så rättvis beskrivning som möjligt på hemsidan. Så är det här det alla order som ni har kvar att göra idag? Ja. Okej, vet du vad, då ska jag... En och en halv timme kvar har vi på oss ungefär. Okej, vi går vidare så får ni packa så att vi inte stör i arbetet. Får jag fråga, hur ofta säljer ni såna här? Jag ska inte säga att det är en bästsäljare, men vi säljer riktigt bra utav dem. Vi säljer någon i veckan i alla fall. Är det sant? Ja. Okej, här är filmen. Här har vi 19 meter film på den vägen. Vi har 13-14 000 DVD-lager ungefär. Jäklar.
Men vad är det här? Små vingummisnoppar. Men gud vad fina. Ja. Och vad är det här för grejer då? Julgranskulor? Ja. Två olika julgranskulor som du... Är det en julgranskula? Absolut. Eller är det en leksak? Nej, det ligger en leksak i julgranskulan. Ja! Så att den hänger man i granen, sen när barnen har gått och lagt sig så öppnar pappa den, så är det en vibrerande penisring, och sen så öppnar mamma den, så är det en liten vibrator i. God jul, mamma! Det kan inte bli mycket bättre. Nej, det kan det faktiskt inte. Vad är det för saker som säljer bäst för tjejer då? Det kommer inte så mycket nya grejer som är riktigt nytänkta. Det har egentligen bara kommit två produkter de senaste åren. Den ena är slickhjulet. Förlåt? Slickhjulet är alltså en liten apparat så här. Man har satt i batterier. Nej, du skämtar. Så har man... Alltså... Det är ett antal tungor i supermjuk silikon som snurrar. Du ser att jag blir lite generad. Det är så. Vad händer där? Varför blir det? Men vadå, hur gör man? Nej, men du sätter i batterierna så snurrar ju de här rackarna och ger dig oralsex. För att lyckas och starta något liknande som jag har startat tror jag är jäkligt svårt. Ska man börja med att sälja leksaker eller film eller så, så måste man vara nischad idag. Och ska man lyckas och göra någonting idag så måste man hitta någonting unikt. Har du tänkt själv någon gång att du kanske skulle skapa något? Vi har en liten kollektion. Vi har tagit fram ett litet oralsexgodis. Förlåt, ett vadå? Det är en liten ask med små minttabletter. Och sen så lägger man en sån minttablett när man slickar tjejen. Så gör mentolen då i den här minttabletten att det kittlar lite extra i päronet. Men gud vad roligt. Och det är en egen lastbringande grej? Eller? Ja. Tusen tack för att jag fick komma hit. Jätteroligt att ni ville komma och att jag fick visa detta. Ja, och lycka till nu med sista packningen här så att ni hinner iväg till posten. Tack. Hej då. Hej.